Okay, en rock'n'roll hardliner og freaky ut av gamle kamerater til å min stil. Særlig totalt juppi flott som mil. Nu Kare, vad är det blivit till? Anke arba, unka pengar, unka dame, unka bil. För blev det inte locka för notte. Fuck do we have a liv, att ut liv vi have a pröv, att historia för ju eisning att studenta var så dejliga pengar sitter fri, li och lär om pi och gamla si. Bara annan kvar timmar vi är en nökelunta världen till han livet var för att släkt inte särskilt. Och jag fyrtja kväll fiska i ena labra steg och den kärke fick en klubb 20 fruits, det var mega fräckt och var så rent och saftigt sexobjekt. Det blev ett okej spring men så begynte the bad thing. Hon ville bara sova som här hvis vi blive för lov. Vi måste lejas och kelas och kelas och i bojnom. Det blev sväker av ströjnom. Det fick nog folk. Damer tagst du tøyna vi. Ja, romantisk kan honeymoon til Rimini. Så først du nier all lær og liv av SO og spæra for at få et fullt og fise for dem slipsan og alla jobb. Og enda som man iverlei en danske snopp. Sier velbeha og fit man og Danish Dynamite. Dan tilveran jo totalt ofeil. Sitter du i Aarhus vid du teltetastatur och skajter och du gubbelagda psyko-ord. Du vill så gärna få av flyt, du vill så gärna rätt och du men du får aldrig en rus. Du är väl lan och hus, du är väl kone och bäst, du är väl lagt i kjolvan, bort och gör. Och att stjålen säger i mil till konorna i smil så smojnes du och stämplar där av bankakors. Du är väl görsta norsk. Jag fick nåt folk. Men det är inte det som du vill. Du varst ett megafon. Du vill det hellre